Välkommen till samtalsserien Justitia et Pax reder ut begreppen. Idag har vi med oss författaren Roland Poirier Martinsson, filosof och författare, som ska tala om begreppet rättvisa. Roland, helt kort, hur skulle du med egna ord beskriva begreppet rättvisa? Ja, just begreppet är ju nyckelordet där. Jag skiljer mellan, inte bara jag, många skiljer mellan å ena sidan vad är rättvist och vad är rättvisa. Vad är rättvist är både en enkel och svår fråga att svara på. Det är väldigt kulturellt betingat, traditionellt betingat. Tanken är att rättvisa inte är kulturellt betingat eller traditionellt relativt på något sätt, utan detta är då ett begrepp som är evigt och oföränderligt. Och vårt jobb här i världen när vi försöker skapa rättvisa institutioner i olika sammanhang, det är att närma oss detta begreppet. Man kan jämföra med under medeltiden så rasade en universaliestrid, som den kallas. Och där fanns två skolor. Den ena sade att till exempel en färg, rödhet, rött, fanns inte i någon annan bemärkelse än alla röda ting. Alla förekomster av rött existerade, inget mer. Och sen den andra skolan sa att det finns en universalie, det finns något som är rött. Och finns inte detta röda, oberoende av alla ting, då kan vi ju inte säga att något är rött. Då kan vi inte jämföra ett objekt med något annat och säga att detta är rött. Och då kan man överföra det på frågan om vad är rättvisa. Man kan peka på en massa olika förekomster av sådant som är rättvist. Men hur vet vi att det är rättvist om vi inte kan relatera det till rättvisa? Och då har vi de två skolorna där som säger att å ena sidan så finns det något evigt begrepp rättvisa. Å andra sidan så finns det bara instanser av sådant som är rättvist. Det vill säga institutioner, föreställningar, traditioner. Mm. Så hur skulle du säga, hur vet man då när rättvisa finns? Det vet man ju inte. Alltså det är en kunskapsteoretisk fråga egentligen. Det enda vi kan göra, man kan gå tillbaka till platonismen, nyplatonismen som spelade stor roll när den tidiga kristendomen formades. Att vår uppgift som tänkare, som filosofer om man så vill och låter det vara ett vitt begrepp, är att försöka tränga in i den här idévärlden. Att genom studier, att genom samtal, meditation, för en kristen bön, mer och mer närma sig denna osynliga världen för att mer och mer förstå den. Där finns en parallell naturligtvis till hur katolska kyrkan genom hela sin tradition ägnar sig att dels försöka uttolka skriften och dels också försöka omtolka skriften. Hela tiden i relation till något evigt. Och när vi faktiskt hittat hem och vet att vi har träffat rätt, det kan vi ju inte veta. Och vad skulle du säga att rättvisa har med Gud att göra? Med vår kristna tro? Det är ju då föreställningen att det inte bara finns sådant som är rättvist utan också rättvisa. Och var existerar denna rättvisa? Var finns den? Vi tar naturrätten som man ofta hänvisar till också från skolor som inte alls är religiösa. Hela den liberala skolan bygger sina föreställningar om rättigheter på naturrätten. Och nästa fråga är naturligtvis, varför kan vi lita på naturrätten? Ett svar då det är att den är en konsekvens av en evolutionär process. Vilket är otillfredsställande. För vi kan ju tänka oss att den evolutionära processen hade sett ut på ett annat sätt. Och om vi pratar evolution inte bara för vår biologi utan för kulturer, då ser vi att evolutionen ser olika ut och då får vi olika rättvisebegrepp. Och det är ju otillfredsställande om vi känner oss väldigt hemma i vad som är rättvist och tänker oss en annan möjlig värld.
där rättvisa är någonting helt annat. Då vill vi kunna säga att där har man fått rättvisbegreppet fel. På samma sätt så vill vi kunna peka på en annan kultur. En kultur, historisk kultur med människor för som för övrigt den judiska traditionen hade långt, långt tillbaka i tiden och många andra traditioner senare. Och vi vill kunna från vår position säga att det är inte rättvist mot den som offras. Så i den bemärkelsen så hör väl rättvisa ihop för den som är troende kristen med Gud. Att naturrätten måste fästa i någonting. Inte bara vara någonting som vi hittar på. Och vad fäster vi? Vi säger Gud, andra blir svaret skyldigt eller säger någonting annat som på samma sätt är abstrakt, evigt, oföränderligt. Så hur skulle du säga att den katolska kyrkans lära kompletterar den klassiska filosofin när det gäller begreppet rättvisa? Ja, dels så har den ju ett svar på vad rättvisa är. Rättvis, Gud är rättvisa. På samma sätt som Gud är sanning, godhet. Så där finns ju ett konkret svar. Sen ska man inte sätta den katolska kyrkan mot den filosofiska traditionen. Tvärtom, katolska kyrkan har varit instrumentell i den filosofiska traditionen. Nu, Thomas av Aquina, som vi betraktar som kyrkodoktor och helgon, studerar man ju i helt sekulär teoretisk filosofi som en betydelsefull filosof. Och den här föreställningen om universaler och partikulärer som jag nämnde tidigare, eller föreställningen om det nödvändiga och det tillfälliga, det är begrepp som kommer ur den katolska kyrkans funderingar över till exempel kommunionen, där vi tror att Jesus är närvarande i brödet och vinet. Men om vi tittar på detta bröd och vin så ser vi inte att det skiljer sig från vilken macka som helst eller en flaska Parador. Och då får man skilja på vad är essensen i brödet och vinen vid kommunionen i relation till de här tillfälliga egenskaperna. Och det är en katolsk fråga och den är fortfarande viktig och levande, men filosofer idag vet ofta inte var diskussionen började. Och den relaterar också till frågan om rättvisa. Vad är essentiellt i rättvisa? Vad är rättvisa? Det är universalien så att säga. Och sen så har vi allt sånt som betraktas som rättvist och det är partikulärerna där vi ser olika lagsystem, olika regler och förordningar som förväntas vara uttryck för sådant som är rättvist. Så hur skulle du säga att ordet används idag, till exempel i samhället i stort eller inom den politiska diskussionen i relation till det som du nu har berättat om vad du som filosof? Ordet rättvisa. Mm. Jag skulle vilja säga att det används på två sätt. Å ena sidan i en rätt teknisk bemärkelse. Även om det inte står rättvisa i lagboken, det kanske det gör, jag vet inte. Så bygger ändå lagsystem på en föreställning om att detta ska vara rättvist. Det rättvisa där ställs ofta i förhållande till det allmänna rättsmedvetandet till exempel. Men det ändå är ändå en teknisk bemärkelse där man försöker låsa fast vad som är rättvist i lagar, i begrepp. Och det andra sättet är att man slänger sig med ordet rättvisa på ett hafsigt sätt. Man ser ofta det i den politiska debatten till exempel, där det är en essentiell rättighet för alla människor är att ha semester. Och det kanske någon skulle säga att det är väldigt bra att ha semester och vi önskar att alla får ha semester. Men tillhör de fundamentala mänskliga rättigheterna, det är orättvist. Jag har inte haft semester sedan sommarlovet på gymnasiet, men jag känner inte att mina mänskliga rättigheter har blivit våldförda på. Så å ena sidan i teknisk bemärkelse, i andra sidan i en politisk bemärkelse som ofta är rätt slafsig. Men den här bemärkelsen som vi just pratade om, begreppet det eviga oföränderliga relation till instanserna av rättvisa, den diskussionen ser jag väl inte överdrivet ofta. Och vad är det bästa som vi kan göra, du och jag, våra kristna medmänniskor, för att upphöja rättvisan i stort och i smått?
Ja, det första skulle jag spontant säga det, att försöka agera på ett sådant sätt att vi behandlar människor rättvist. Att vi lever våra liv på ett sätt som står i samklang med en kristen föreställning om vad som är rättvist. Det andra sättet skulle väl då vara att alltså rättvisan som den uttrycks idag är relativiserad väldigt mycket. Och att en del kanske känner sig kallade att ge sig in i politiken, ge sig in i det offentliga samtalet och ge uttryck för en katolsk röst. Det är väl de sakerna. De här sakerna är ju inga beslut som fattas över en natt. Detta är ju långsamma, krångliga, snåriga processer. Och om inte vi katoliker finns med i den snårskogen så sätter vi inget avtryck. Så att ge oss in i den snårskogen, det är väl inte alla. Det är väl ingen katolsk plikt, men en del kanske är kallade att röra sig i den världen. Skulle du kunna gå med på att säga att det går att finna rättvisa utan tro? Ja, det skulle jag nog säga. Jag skulle säga ja omedelbart om rättvisa handlar om en tradition och ett juridiskt ramverk. Ett sånt kan ju vara helt uppåt väggarna, men det kan ju också vara en tradition och ett politiskt juridiskt ramverk som ligger väldigt nära. Till exempel hur det skulle uttryckts av katolska kyrkan. Och där refererar vi ju tillbaka igen till den liberala traditionen som går tillbaka till naturrätten till exempel. Den andra aspekten av frihet då, när jag talar om frihet som ett evigt oföränderligt begrepp. Det struntar man ju i som icke-troende. Och det är väl det som är faran med att vara icke-troende här. Att rättvisan kan springa iväg åt vilket håll som helst. Alltså vad som är rättvist kan springa iväg åt vilket håll som helst om det inte är förankrat i något. Sen behöver inte den här förankringen nödvändigtvis vara den kristne guden eller Allah eller något sånt här. Utan den förankringen kan ju vara att man är övertygad platonist i någon ganska icke-religiös bemärkelse. Att man helt enkelt tror på förekomsten av en begreppsvärld. Läser man Platon så finns det en gud i bakgrunden. Men man får läsa länge och noga för att nå fram dit. Det första han pratar om det är en sinnevärld och en idévärld. Utan en specifik gud. Läser man vidare så når man till också Platons gud. Men inte omedelbart. Om du nu ska summera. Vad är det allra viktigaste som du skulle vilja säga till de som läser texten? Det allra viktigaste refererar till det allra största problemet i västvärlden idag, inte bara vad det gäller rättvisa utan också vad det gäller sanning, exempelvis godhet, skönhet, de här stora viktiga begreppen, nämligen att de är relativiserade. De förankras inte i någonting och det är väldigt, väldigt farligt. Detta är vad totalitära makter till exempel refererar till vad som är sant och gott, och så talar de kanske om en nationell tradition och blod och jord och sådana här saker. Om vi tänker oss att det finns ett evigt, oföränderligt, rättvist och att vi söker detta, då kommer vi, om vi har bara normalt förnuft, att förstå att detta kan inte vara förankrat i en nationell tradition eller något sånt här. Det måste gå bortom detta, annars så blir det bara slask av det. Så att man ser den här skillnaden mellan rättvist som representerat i olika instanser runt om i världen och rättvisa som ett evigt oföränderligt begrepp. Att man verkligen funderar på om det ena på ett rimligt sätt står i relation till det andra. Roland, tusen tack för ett spännande samtal om begreppet rättvisa. Och tack till er som har tittat för att ni har varit med. Kommissionen för rättvisa och fred, Justitiet Pax, ett stiftsorgan med verksamhet inom kyrkans sociallära.
Som döpta vi alla kallade att börja bygga Guds rike där vi finns och agera som kristna medborgare i samhället på alla nivåer. Ett sätt att göra det på är att samlas till olika projekt inom socialärens område. Till exempel om frågor rörande fred och försoning, religionsfrihet, ansvar för miljö och klimat, integration och situationen för kristna migranter. För det söker vi nu personer som är intresserade att bidra konkret i projektgrupper. Till exempel med att skriva rapporter eller artiklar, utforma ett seminarium, ett församlingsmöte eller en församlingshelg, bidra med digitala resurser eller ta fram studiefrågor kring socialläran. Är du en av dem som vill vara med? Kontakta oss för att få veta mer och allmänna ditt intresse. Du ser kontaktuppgifterna här. Välkommen!